ett tåg mot Stockholm, Örebro. Jag drar de stationer som ni kommer passera. Nästa station kommer bli Knivsta, sen blir det Arlanda, Stockholm, Lemmingsberg, Södertälje Syd, Kvarn, Läggesta, Längnäs, Eskilstuna, Kungsör, Arboga, Örebro centralstation och slutligen Örebro södra. Och det här var tåg 955. Vi har toaletter i vagnen 12 och 13. I det bakre tågsättet så är tåg 2 toaletten i vagn 12 funkar ej. Den är avstängd. Och i den bakre enheten i vagn 12 på övre våningen, då har vi även en tyst avdelning. I den främre tågenheten så är det lilla toaletten i vagn 13 som är avstängd. Då totalt sett har vi två fungerande toaletter längst bak i vagn 13. Har vi 2 stycken fungerande toaletter. Och i vagn 12 så, eller den främre vagnen, så har vi fungerande toalett i vagn 12 och 13. Och vi kommer strax gå ut och vi ser. Kollega kanske redan är ute.
Avstigning sker på höger sida i tågets färdriktning.